För drygt ett år sedan berättade Nina att hon diagnostiserats med Alzheimer under en känslosam intervju i Nyhetsmorgon. Sedan dess har Nina öppnat upp mer och mer kring sin hälsa och kamp mot sjukdomen. Bland annat har hon hyllat stort sin älskade make Samuel, som hon varit ihop med sedan över 22 år tillbaka. Nu försöker paret blicka framåt så gott det går och njuta av tiden de har tillsammans. Men för Nina finns det förstås bara en önskan, att få fram ett botemedel mot Alzheimer. Vad jag skulle önska är en gala för Alzheimer, för det har ingen gjort. Och då få in pengar till forskning. Det hade varit fantastiskt, sa hon i Malou efter 10, i TV4. Och ett steg i den riktningen har nu Nina tagit sig an. För en tid sedan fick hon uppdraget som ambassadör för Alzheimerfonden. I en intervju med fonden berättar stjärnan om hur hennes liv på många sätt förändrats sedan diagnosen. Jag är ju inte riktigt densamma som jag var innan. Jag kan sakna mitt jobb, jag trodde att jag kunde jobba mycket längre. Men när jag accepterar det, vilket jag inte alltid gör, så kan jag känna att det är som det var, säger hon på fondens hemsida. Hon får frågan om hon har några tips kring hur man kan tänka om du själv eller någon i din närhet får diagnosen. Att få omfamna sjukdomen i sin takt är viktigt, tycker Nina. Först tror jag att man måste få ut det i kropp och själ. Man får vara ledsen. Man får inte stanna inne för mycket, utan pyssla och måla och läsa så man slipper tänka så mycket på andra saker. Jag har aldrig vilat, men nu försöker jag lyssna på ljudbok varje eftermiddag. Det tycker jag är underbart, säger hon. Men det som betytt mest genom allt är förstås stödet från maken och familjen. Han är en klippa. Samuel och hans barn har stöttat. Tjejerna har stöttat. Alla har stöttat. Jag är så tacksam för att jag har så många runt omkring mig. Och er, Alzheimerfonden, har jag också, säger hon. We'll be right back.